Swedish Open i samarbete med Göteborgs Karate Kai, Bansai Kyokushin Karate i Göteborg, Oyama Karate Kai Solna, Keiko Kampsport Gym och Fitness. Nu är det då en ganska okänd för mig, okänd kille från Pakistan, 95 kilo. Men Simon Paulsson, som är där, vår svenska kamrat, är ju en bjässe, 103 kilo tung. Spanska och skotska öppna har han vunnit, bägge de tävlingarna. Franska öppna var han trea. För Europamästerskapen har han varit tungvikt bland topp 16. Välmeriterad och mycket stark kille. 1,97 lång, 103 kilo. Ja. Traditionellt sett så är då våra pakistanska vänner har inte riktigt den tekniska skickligheten och snabbheten som många västerlänningar har. Så det här... Till Paulsson borde då på ett ganska så övertygande sätt vinna den här matchen. Du får inte ta tag i honom, säger nu huvuddomaren. Ja, det ser ut som man säger att det gjorde jag ju inte. Nej, han fastnade mer. Han är så lång så att han fick ju honom i knävecket. Var lite försiktig så han inte fastnade, det var väl det han sa ungefär. Osh. Det är väldigt tungt. Knäna är jättehårda. Åh, sitter ju fruktansvärt hårt. Det är väldigt tungt för den pakistanska killen här. Väldigt tungt. Han har inte mycket att sätta emot. Simon trycker på sina knän så är de ju precis emellan hjärtat. Var det ju lite grann. Simon höjer händerna och kanske ta tag i honom lite grann, vilket han får vara väldigt försiktig att han inte gör då, va? Nu håller han upp händerna till och med så här för att visa att han inte är där. Det är väl den chansen han har, den pakistanska killen, att gå så nära som möjligt och hålla sig nära så han slipper att bensat för hans långa ben och hans längre armar, för han har ju längre armar, vilket innebär att han kan hålla sin motståndare borten för sig och fortfarande slå på honom och inte då kunna träffas själv. Nu fick han en varning här. Det var väl för fasthållning. Inte grabba, säger huvuddomaren. Inte ta tag. Greppa fortfarande, precis. Han greppar med öppna händer och försöker bara liksom kroka fast honom. Men... Och så går han nära. Och det, han gör ju rätt, va? Det, och upp, det tar slut. Där kom det knä upp i ansiktet. Ja. Och han ligger ner och är ute. Där är ju risken att vara så nära. Ja, att han når upp med sina knän då. Direkt. Så det var det som vi misstänkte. Ja, det var som vi misstänkte från början. Simon skulle kunna ta detta ganska lätt då. Där kom knät. Kom knät, ja. Och rätt på hakan och upp genom käkarna så förlorade han förlorade inte medvetandet, men han förlorade allt annat, så att säga, all balans. Och domnar. Han domnar bort, ja. Mm. Så, vinsten till Simon Paulsson, 103 kilo från Sverige. Och som du sa förut, detta är ju kvalomgångarna, så principen här är ju att återhämta sig nu snabbt efter detta och inte göra och inte vara skadad. Inte vara skadad, inte var skadad. Och jag tror inte Simon har, han fick väl lite smällar i bröstmagtrakten, men det är liksom ingenting. Det blir du inte riktigt skadad av. Oj då, han kan inte riktigt stå stadigt ännu. Nej, han wobblar. Hopp. Nu är det så här också att har de blivit inom citationstecken knockade som han blev, då får du en anteckning i ditt tävlingspass och så får du inte tävla på ett antal månader. Nej, precis. Och han kommer inte tävla med idag heller? Nej. Absolut inte. Han får inte tävla. Nej. Men han visar god spirit. Han gav sig inte och det ska han ju ha en eloge för, tycker jag. Han har ju vunnit över sig själv i alla fall.
tagit sig ända vägen hit från Pakistan. Bara det är ju en, ska han ha en eloge för, tycker jag.